Välkomna till en härlig söndag, pastor Reinhard. Och om inget annat så är det kul att se så många, och helt sådana som inte jag sett på länge. Jättehärligt. Om inget annat så var det jättehärligt att få krama er igen. Och det där ute är ni också välkomna. Hela helgen har jag tänkt på en gångs skull precis vad jag skulle predika om. Jag till och med satt med en vän i fredags och vi snackade, och så sa jag till honom: på detta ska jag ta. Men som vanligt så försvann det när jag kom ner på trappan. Så jag stod där bak och sa till Gud liksom att du vet vad som gäller. Alltså. Har du ingenting att säga så kommer jag stå där framme som en tjock huvud. Alltså. När jag stod där bak och vi lovsjöng så kom det två systrar fram till mig och bar för mig. Och då bara känner jag liksom den här värmen som bara kan komma när den heliga anden är närvarande. Och då fick jag en tanke också. I morse när jag vaknade, det första jag gjorde det var att göra mig en kopp kaffe såklart. Man har blivit lite svensk. Och sen så gick jag ut i balkongen för att kolla om det fanns någon sol idag. Men besviken som vanligt. Jag glömde att jag bor i Borås. Men när jag kommer ut så tittar jag på min tomatplanta. Jag menar, jag bor i Borås nu, jag har blivit lite av en bonde. Vet. Jag har planterat ut i balkongen. Alltså. Och så ser jag liksom att jag har fått 4 små tomater. Wow, tänkte jag. Nästa vecka står jag på torg och säljer tomater. Alltså. Skämt och ser du. Men det som kom till mig just då, det var att om inte jag hade sått de här tomaterna så kommer jag inte kunna skörda några tomater. Oftast så går vi runt och tror att vi kan skörda vad som helst. Men nu ska vi skörda om inte så någonting. Och då tänkte jag lite grann åt det hållet att när man lägger den här lilla frön i jorden så är den beskyddad av det som finns runt om frön. Det finns alltid lite tölje runt den här frön. Den är beskyddad. Den lägger jag på jorden och sen sätter jag mig och väntar på att det ska komma någonting. Och jag ska säga att det är inte lätt att vänta, för jag har säkert gått ut och tittat på den varannan dag och kollat om det hände någonting. Jag menar, för en vecka sen så kom det blommor och så började jag regna. 1, 2, 3, 4, 6 tomater kommer det där. Alltså. Men det som fick mig att tänka liksom, det var lite grann om Guds plan för dig och mig. Oftast jag vill tänka vad är meningen med livet. Men alltså det finns en viktigare fråga, vad är Guds plan för dig? För jag tror att de två hör ihop, alltså meningen med livet, Guds plan. Och Guds plan i mina ögon, i mitt liv, är att du ska ha den här relationen med Gud och göra det han vill att du ska göra. Guds plan är så full av kärlek på dig att, så som vi brukar säga, han lät sin egen son att gå på, i dörren på din skull, på din plans skull. När jag tänker tillbaka på den här fröet liksom, som ligger i den här lilla höljen, alltså när jag tittar på den alltså, så tänkte jag, wow, så är jag också beskyddad av en hölje runt omkring mig alltså, som heter Gud. Det tar mig tillbaka lite grann och tänka på Moses, när hans morsa lägger honom i den här lilla korgen och han flyter längs vatten. Alla barnen dödades förutom han. Han var beskyddad, för Gud hade en plan på honom. När Jesus, de kan bli kallade på att Lazarus har gått och dött, och så säger de till honom när han kommer till dit, så, ja, min far, var var du någonstans? Hallå, stannar du på spetshus? Vad svarar Jesus han?
Hade jag kommit när ni ville, så hade ni bara kallat mig kanske en till helare. Men nu ville jag bevisa att jag var Guds son. Det var det, för han väntade så länge. Det fanns en plan. Guds plan. Man kan också tänka liksom att när man tänker sådär, så men han var ju försenad. Han är aldrig försenad. Han kommer i rättans tid. Oftast tänker jag, nu ska jag inte dra alla över en kant alltså. Jag tänker oftast, var är du? Jag behövde dig igår. Men han kom i rättans tid. Gud har en plan på dig och ditt liv. Det kan kännas att det händer ingenting. Det kan kännas dumt. Det kan kännas jobbigt. Men det finns en plan. Jag satt och tänkte då liksom det här. När jag tänker, vad det har regnat i Borås de senaste veckorna. Var är solen? Jag vill bli lite brunbränd. Men så tänkte jag, det finns en plan där också. Varför då? Om det inte regnar, stärkas våra bönder. Om det inte regnar, så blir det kanske som ett sommar eller två sommar sen då vi fick nödslakta våra djur. Det finns en plan. Och Guds tid är alltid rätt. Hur vi än vänder på det, hur vi än ser på det, så är Guds tid rätt. När vi lägger den här lilla frön som jag gjorde för att mina tomater skulle komma upp alltså. Det fanns en tid, djuren fick göra sitt, luften fick göra sitt, vatten fick göra sitt. Samma sak säger jag i mitt liv. Jag har gått runt och tänkt på, är du Gud? Men Gud var tvungen att göra sitt. Den heliga anden var tvungen att göra sitt och Jesus var tvungen att göra sitt. Men jag som är uthållig av mig och vill ha saker så här liksom. Det är klart man blir besviken. Men som sagt, Gud har en plan. Och tänker vi efter hur Gud älskar oss. Hans plan är 100% bättre än vår egen plan i vårt liv. Jag menar, jag skulle kunna stå här och berätta en massa grejer jag har gjort i mitt liv. Och mina planer har sett ut. Och det har gått åt skogen varenda gång. Hans plan är viktigare än ditt eget plan. Gud vill att du ska lägga ditt liv i hans händer. Gud vill att du ska lita på honom i alla omständigheter i ditt liv. Men gör vi alltid det? Nej. Jag menar, hur dum hade jag varit om jag hade sett de här fyra tomaterna som kom upp idag? Jag gjorde inte, de är inte större i min tumme. Men om jag hade gått och skördat dem nu. Ett, jag hade inte blivit mätt. De är jättesmå. Två, de är inte mjukna så de har inte smakat så gott. Vi måste lita på Gud så som du och jag litar på att jorden, vinden och vatten ska göra sitt jobb i det vi planterar. Som sagt var, han har en plan. Guds plan är att du ska ha en egen relation med honom. Så som pappa sa i början, det handlar inte om vad jag säger. Det handlar inte om vad jag gör. Eller hur jag beter mig. Utan det handlar om vad han säger till dig. Vad du gör med det han säger till dig. Och hur du beter dig. Jag älskar att äta mat. Det säger ni kanske. Men det är inte alla som älskar att äta det jag äter. Jag älskar stark mat. Ska ni börja äta stark mat också? Nej. Ni har hittat era egna smaker genom ert liv. Ni har hittat era egna kryddningar genom ert liv. Och likadant är det nu. Gud vill att du ska ha din relation med honom. Gud vill att, som en syster sa när hon bar, att du ska sitta i hans knä. Och lära dig av honom direkt.
För det jag säger är inte alltid rätt. Det jag gör är inte alltid bra. Och hur jag kan bete mig ibland, frågar mamma, är inte alltid bra. Jag tänder så snabbt. Jag säger saker som inte jag ska säga så snabbt. Kolla som hon smilar. Men när jag lyssnar på han, tack och lov, då tänker jag två gånger. Då reagerar jag inte på en gång. Det är därför jag säger, Gud har en plan för ditt liv. Och det planen som han har för dig, det är inte samma plan som han har för mig. Bertil, Maria, Katarina, Göran, you name it alltså. Jag menar, många gånger medan jag växte upp, när jag blev frälst, jag snackade inte när jag var liten, men när jag blev frälst, så trodde jag att jag måste vara som han. Jag måste vara som han, eller jag måste vara som han för att kunna göra vissa saker rätt. Men det stämde ju inte. Utan jag ska göra som han. Jag ska lyssna på han. Det är rätt. Jag ska läsa lite här. Jag brukar inte läsa så ofta, men idag ska jag. Jeremia 29:11. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För att ge er en framtid och ett hopp. Ni ska kalla på mig och komma och be till mig. Och jag ska höra er. Ni ska söka mig och ni ska också finna mig om ni söker mig av hela ert hjärta. Alltså, hör ni vad jag säger? Av hela ert hjärta. Inte Marios hjärta, inte Bertils hjärta, inte Stellas hjärta. Utan av ert hjärta. Hur oftast liksom har man inte tänkt, liksom, ja, men de gör ju så, det funkar för dem. Ja, det gör det för dem kanske. Men det kanske inte funkar för dig. Efesierbrevet 2:10. För hans verk är vi skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett. Så att vi ska vandra i dem. Där. Som Gud har förberett. Alltså fattar ni så enkelt vi har det. Jag behöver inte ens anstränga mig. Det är redan förberett. Han har en plan för dig. Han har förberett hela resan för dig. Hur många av er har inte varit på semester och så flugit någonstans och så kommer ni dit och så är plötsligt det fel hotell. Ah, det finns inte det du tror det skulle finnas. Det finns inte det där, det finns inte det där. Och när du går och klagar så säger de du får inte pengarna tillbaka. Och ändå så sa de, ta oss för vi förbereder allt för dig. Han har förberett allt. Han har förberett allt för dig. Romarbrevet 8:28, jag börjar bli blind. Där står det så här. Vi vet att för dem som älskar Gud samverkar alltid det bästa. För dem som är kallade efter hans beslut. Det är inte jag, det är inte Bertil som har kallat på dig. Det är han som har kallat på dig. För dem har han i förväg känt som sina. Och han har också förutbestämt till att formas efter hans sons bild. För att sonen skulle vara den förstfödde bland många bröder och systrar. Han har förberett vägen för dig och mig så att vi ska kunna vara
som Jesus. Vad gjorde Jesus? Han gick runt och predikade om sin egen död, mer eller mindre. Och när han dog så var han i graven i 3 dagar. Men han reste sig igen och visade sig för dem allihopa. Det fanns en plan. Allt var förberett. Gud älskar dig så mycket. Så mycket. Så att det går inte att beskriva. Det går inte att beskriva. Jag vet att han älskar mig. Och visst kan det vara svårt att ta emot det där igen ibland. För vad gör jag som människa? Nej, men hur kan han älska mig? Jag har ju gjort så. Och tror inte mig, fråga morsan, alltså. Vi har varit tillsammans i 2 veckor, alltså hon har skällt på mig. Men han älskar mig. Han älskar dig. Han älskar dig så mycket. Det att han kände till och med dig innan du föddes. Innan du föddes så hade han redan förberett din väg. Men tyvärr så gav han oss en frivilliga. Och vissa av oss har använt det på fel sätt. Det är därför jag säger det är så viktigt idag att vi skaffar oss den här relationen med honom. För det är då du kommer lära känna hans kärlek. Det är då du kommer veta vad han vill med ditt liv. Och det är det viktigaste vi har idag. För som sagt, Gud har en plan. Och börja inte som mig och säga, ja, men jag är så gammal så är det inte lönt. Och det stämmer inte. Det stämmer inte. Hans tid är alltid det rätta. Abraham, 100 år. Jaha, skulle jag få en unge? Vad säger Gud till honom? Gå in och gör vad du ska med din sjukman, så fixar jag resten. Och vad blev det? En son. Guds tid är alltid rätt. Vår tid kanske inte passar alltid. Jag vet inte om ni kommer ihåg den här historien liksom där Jesus skulle gå till den här lilla flickan som var sjuk. Och så plötsligt säger hon till honom, jag är inte ens långt du kommer, hon är död. Och vad säger han till dem? Tyst med. Hon är inte död. Hon sover. Och han gick in till henne. Tusen väcktes. Och han till och med fick en macka. Hoppas det var räckmacka. För det tycker jag. Hans tid är alltid rätt. Och det är det vi måste börja förlita oss på. Jag vet att många av oss, inklusive jag, kan tänka liksom, men när ska det hända? När ska det ske? När ska den heliga anden komma och röra sig? Snälla. Låt jorden göra sitt jobb när det gäller fröet. Låt Gud göra sitt jobb när det gäller ditt liv. Så ska du få se att det kommer att hända. Det kommer att ske. För han har en plan. Amen. Tack så mycket.